Hoppas att allt är superbra med er och varmt välkomna till del 2 av Mello med Miss Johansson, eller Mellfest med Miss, eller Mellfest med Johansson. Jag vet inte om jag ska byta namnet. Eftersom att den här videon var så uppskattad under förra veckan, så självklart ska jag fortsätta med den här serien. Det var bara det att klockan är nu snart 11 på kvällen. Jag är iväg hela dagen imorgon. Och på söndag är det för sent. Så det är därför jag sitter här osminkad med håret som slängs i mjukis i glasögon. Men det är ju min vardag. Jag känner lite så. Så att ni får bara stå ut med att jag ser ut som jag gör idag. Hade varit jättekul att klippa in en jävel där nu. Eftersom att jag har min halo. I alla fall. Deltävling 2 är på gång i Göteborg. Om jag ska vara ärlig med er så vet jag bara 2 artister som jag vet ska vara med. Vilka de andra är har jag ingen aning om. Så nu ska jag sluta tjata som vanligt och sen ska vi bara köra för att jag är lite nyfiken faktiskt. Och sen så måste jag bara säga en sak, att ett tips, de här mellovideosarna, glöm inte att kolla i beskrivningen för att jag behöver nog inte säga mer än så. Den första låten som vi ska smyg lyssna lite på är faktiskt, jag tror att detta är Idol-vinnaren Liams låt. Eller som man kallar sig här, Liamo. Låter som en pastasort. Liamo. Pizza batteria. Och låten heter Last Breath. Detta kan vara breathtaking. Okej. Versen. Jag gillar rap. Alltså jag gillar ju typ allt som går att gilla. Men jag kände att det var lite, jag vet inte. Men sen kom vi till refrängen. Hörde några sekunder och jag bara, I like this. Men jag tror att helheten blir så här. I förra veckan så sa jag att jag var otroligt besviken på Benjamin Ingrossos låt. Men när jag såg den i helhet på Mello så ändrades de tankarna rätt så snabbt och jag tyckte det var sjukt bra. Alltså så bra. Så den här är nog en likadan. Nästa låt som vi ska lyssna på är Mimi Werner. Och jag tror att det var hon som var med för typ 2 år sedan med en liten såhär country cowboy låt som var rätt så bra. Nu kommer jag inte ihåg hur den gick, men jag tror att det är hon. Låten heter Songburning och det hörde vi ju. Hon nämnde Songburning 4 gånger i typ 3 sekunder eller någonting. Hon är otroligt nasal på den här låten. Och jag stör mig lite på sånt, men det kändes ju som att den började växa där. Så det här är kanske också sjukt bra. Bara hon inte är nasal imorgon. Jag tycker personligen att det är väldigt jobbigt med hoansatser och nasalhet i sång. En H-ansats som sker när du sjunger, det är när du ska sjunga till exempel aj. Men du tar för mycket luft innan du sjunger aj och det blir haj istället. Alltså ni vet, en haj. Alternativt, hello, hi! Som är på andra sjöng i Melodifestivalen för några år sedan, som jag egentligen borde ha förtänkt och glömt. Attans bananer. Nasalhet, det är när du sjunger igenom näsan eller när du sjunger med näsan. Alltså det är som att du liksom trycker för näsan och att du sjunger med näsan, att det blir väldigt upp i näsan, att det blir lite nasalt. Och det tycker jag är otroligt irriterande. Alltså det här är en person som jag inte har en aning om vem det är, men jag gillar det jag hör. Alltså Sticko Per Larsson heter artisten och låten heter Titta vi flyger. Och jag vet inte om detta är en mellolåt, men jag fick ju ryck i den. Alltså man fick ju lite sådär, I wanna dance. Det där kan också vara någonting alltså. Det som jag hörde precis låter som någonting som går på radion just nu, den här Havana, oh na na, boom boom, I do my heart is in Havana. Något liknande till den låten, men jag tycker den låten är sjukt bra och därför gillar jag den här låten också. Även om de känns lite lika alltså. I veckan när jag var på väg till min praktik så
var Jonas Gardell på radion. Och han sa det att jag är ju melloprofessorn. Jag har gjort allt inom Melodifestivalen, men jag har inte stått på scen och sjungit, alltså varit med och tävlat i Melodifestivalen. Och därför tänker jag att jag ska vara det detta året. Han säger själv att detta är verkligen en jättemellolåt, men att den kommer absolut inte gå vidare bara för att det är en sån mellolåt. Så vi får väl se vad han tycker. Hans låt heter i alla fall Det finns en väg. Där hörni, nu lät jag nästan som en professionell programledare. Eller hur? Förlåt Jonas Gardell, men jag förstår vad du menar. Det var en mysig text och sådär. Men det känns... Förlåt, hata mig inte. Det här låter som Veronica Maggio. Eller rättare sagt Veronica Maggio blandat med Från och med du. Eller nu. Den här Oskar Lindros låten. Lite kul, men kanske ändå lite tråkigt typ. Jag vet inte. Nej. Eller? Nej. Jo. Nej. Och då var det dags för de två flickfavoriterna, Samir och Viktor, med... Jag menar att säga tjuffla, men det är ju lite för svenskat, utan tjuffla mina kusiner gör, och de är typ grymma på det. Men jag kan inte, jag vet inte. Vi lyssnar! Det här låter som vi ska ta en groupie, för vi ska ta en groupie, för vi ska bada nakna på Sergels torg. Alltså det här är ju en typisk Samir och Viktor låt. Men de hade lite stämmer i alla fall, och det är ju aldrig fel det liksom. Okej, så nu ska musiktanten här ta och rösta. Och hur röstar vi nu då? Jag måste se vilka som är med. Om man bara ska ta så här rakt ut, vad jag tror att andra tror. Till final tror jag att Liam och Samir och Viktor går. Till andra chansen går nog den här Sticko, Per eller vad hon hette, och Margareta eller Margaret. Och ut åker då Ida, Jonas Gardell och Mimmi Werner. Det här var jättesvårt, för det var liksom bra låtar. Men vad jag önskar och hoppas är i alla fall att... Jo, men jag tror att jag gillar den där Liam-låten. Så... Det är någon som ringer mig på min mobil, jag vet inte vem det är. Det är lite för sent för detta. Men sluta. Okej, det som jag tror här nu. Alltså jag måste lägga ifrån det här. Det här är för jobbigt alltså. Herregud, jag vill inte ringa. Oh. De som jag vill ska gå till final personligen, då blir det nog Liam och han... Sticko. Jag tyckte den var jättegod den låten, och jag vet inte vem han är, men det jag hörde nu var riktigt härligt faktiskt. Sen så hoppas jag att den här Margaret eller Margaret och låten tror jag var rätt härlig ändå, så Mimmi får gå till andra chansen, och sen säger vi bye till de andra. Hur tror ni det kommer gå för artisterna i den andra deltävlingen? Håller ni med mig? Skriv där nere vad ni tror helt enkelt. Så håller vi tummarna och har en trevlig mellokväll. Men det var vad jag hade att bjuda på idag. En trött liten tjej i glasögon med en studiolampa framför en dator med lite ny musik. För att jag har dåligt minne. That's life, that's what all the people say. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Glöm nu inte att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och tryck på tummen upp för att bli superglad. Puss, puss, I love you all.